Light low. Yes. Yes. Now, speed. After that, speed one two. Fix. After stress, finger stress. Low ball. Bola straight, roca. Fecha. Low postura, fecha. Yeah, here from there. Speed. Ah, finger stress. After that, let the pattern. Oh, yeah, so yeah. Low turn. Ah. Patience. Finger stress. Go. Hey. Low turn. Come on, boom. Yes. Yes. Speed. Snyk, Stoffer. Snyk. Aktivitet. Ingen stress bara. Daja. Byt. Daja. Låg. Skicka lång över. Ja, sen då. Rör på det. Speed. Kom igen. Speed, intention, low boss. Quicker, no, yes. Fix. Kom igen. Aktivitet. Ökar vi aktiviteten lite. Shadow, ja. Jag har det. Öka. Mindre kraft. Speed. Många slag. Ja, ett eller två. One, two, go. Fix. Där. Och sen in. Tryck in den. Aktivitet. Där. Logo. Boom. Yes. Där. Sen då. Kom igen. Över den. Jobba. Där. Disciplin. Sänk bossen. Fix. Kör då. Kom igen. Där. Rätt på fötterna. Öka takten. Öka speed. Ja, det måste vara aktivitet. Vakna. Ja. Lämna inget. Kom igen. Kropp. Akten. Upp på det. Ta den lång upp. Vänd. Sikt längre. Jobba in andra hooken. Hårt. Vänster andra hook. Stick in andra hooken. Vänd. Stick in andra hooken och vänd. Kom igen, det är dags. Explodera. In andra hooken. Backa och slå. Okej, nu måste vi öka tempot, Kristoffer. Öka vi tempot där. Raka slag, öka tempot. Speed, fix. Ingen kraft, bara speed. Yes. Lätt på fötterna. Elva över. Yes. Där. Over. Yes. Hold on. Där. Sänk fasen. Där, hold on. Där. Fortsätt. Fight! Kom igen. Yes, kom igen. Tryck. Fortsätt då.
Lägg dig, lägg dig, lägg dig, lägg dig. Armbågen, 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 upp! Armbågen på insidan, armbågen på insidan. Frame. Där ja. Håll hans upp. Frame. Frame, jobba frame, jobba frame. Okej, jobba. Frame, på insidan. Det är armbågen på insidan. Framför hakan nu, tryck iväg. Putta. Ja, upkicks. Upkicks, putta, tar du. Upkicks, tar du. Punkten jobba. Tryck, låt dem jobba. Punkten. Jobba till vägen. Ja, oro, där ja. Hand fight. Nice. Yes. Yeah.